klockan 9.02. Det är onsdag den 17 februari. Och ni kanske undrar varför jag vloggar på en onsdag. Och det är för att jag ska ut och äta ikväll och gå på Darin. Jag vet inte om ni minns det, men jag nämnde det i en chitchat get ready with me att mamma hade bokat biljetter till Darin. Utan att fråga mig, hon bara bokade. Men det ska bli kul. Det är kul att göra någonting annat så här i vardagen. Så vi ska ta med pappa ut på Pinchos för han har inte ätit där. Så vi ska äta där igen. Ni såg ju när vi åt där i Alla Hjärtans Dag-vloggen, men... Är den ute? Nej. Men när den här kommer den vara ute. Men ni får se det igen helt enkelt. Men jag kommer göra så att jag vloggar nu lite på morgonen. Tiden jag har över och sen kommer jag gå i skolan, komma hem och liksom börja vloggen igen. För att jag känner att det är ingen idé att jag vloggar i skolan för att det är ingen kul att se. Men just, jag fick en ny klocka idag. Från Mark by Marc Jacobs. Och den ser så fin ut. Jag har inte provat den på handleden än. Men jag vet inte om ni ser. Så här ser den ut. Den är så fin. Det är en hel silver klocka. Den är så här perfekt storlek. Alltså ur tavlan och det. Men alltså den ser lite stor ut. Filip, den är alldeles för stor. Vad gör man då? Jag har små handleder. Du får gå till... Nej, jag vill ju ha den här idag. Kan man inte göra det själv? Nej. Den är inte lite för stor du. Ja, jag kan inte använda den här idag, men jag får gå och fixa så den passar mig. Men den är väldigt fin i alla fall. Så jag kommer använda den väldigt mycket när jag har... Men gud, när jag får den att passa. Hör du min röst? Vad fan hände? Okej, okay. Det var det. Nu... Alltså klockan är 9.05. Jag ska ta bussen 10. Så jag ska försöka hinna spela in en video. Vad tror ni om det? Hinner jag? Jag hinner. Nu kör vi. Mi inspo. Ja, verkligen. Här sitter han och äter frukost, lever på sig smacka. Med multi, supergott. Jag tror jag ska göra en så nära vad jag tycker om killtrender. För att min, vad jag tycker om tjejtrender blev väldigt uppskattad. Så jag tänkte göra en om killtrender. Och nu är Filip här så nu kan han typ hjälpa mig lite. Vi kör på det. Okej, nu tänkte jag börja researcha efter lite killtrender. Killtrender 2015 kan vi ta. Och just det, kolla pappas nya dator. Den är så söt. Det är den här guldiga MacBooken. Men den är så liten. Men den är jättefin. Okej. Är det här seriöst en trend? Nej. Nej. Jag hittar inget på internet. Så jag tänkte fråga er istället på min... Lins YouTube, Instagram. För jag litar på er. Så där, nu har jag spelat in videon. Det gick bra. Dock så började mitt så här batteri blinka efter halva tiden. Så om jag lät stressad så var det därför. Men nu ska Filip snart åka hem eller till skolan. Och jag ska åka till skolan. Men jag börjar ju som sagt vlogga igen när jag kommer hem från skolan. Men vi kattar här så syns vi när jag kommer hem från skolan igen. Jag tänkte visa er dagens outfit innan jag drar. Jag har på mig Over the Knee boots. Jag vet faktiskt inte var de här kommer ifrån. Jag fick hem dem. Dr. Denim jeans. Den här spetstoppen som jag under kommer ifrån Big Book. Och den här blusen kommer från Gina. Bomberjackan från Lager 157. Mössa, Davida. Väska, Malena Birger. Så här ser jag ut idag. Och nu ska jag till skolan. Hej igen. Nu är klockan 15.40. Ser ni det? Ja. Den är 15.40 och jag kom hem för typ 5 minuter sedan. Så jag har bara slängt på mig träningskläder. För att mamma och pappa kommer hämta mig 16.30. Och då ska vi åka till restaurangen. För vi har bord klockan 5. Så jag tänkte... försöka hinna träna nu en snabbis. Alltså jag kommer verkligen bara typ träna i så här 20 minuter för att jag ska hinna duscha och göra mig i ordning och så också. Så att jag har väldigt lite tid. Men jag vill i alla fall ha gjort någon träning idag. Eftersom jag ska äta ut och så också. Så jag kommer äta en hel del.
Men så jag tänkte träna lite fort nu och sen ska jag duscha och göra mig i ordning och sen ska vi till restaurangen. Nice neutral spine. That's it. Hold it there for just a little bit longer. And we're going to go into our side planks. Because I am. You ready? Whew. If you make it 5 minutes, you can do 10 minutes. Hej hörni, nu har jag duschat. Som ni kan se, mitt hår är fortfarande blött. Klockan är 16:32. Så vi ska åka precis nu. Jag ska bara snabbt skriva ett blogginlägg. Och så har jag precis publicerat min Alla Hjärtans Dag-vlogg, som ni antagligen redan har sett. Men nu tänkte jag som sagt göra ett blogginlägg om min nya klocka. Som ni också såg i den här vloggen. Så jag ska bara skriva klart det här inlägget så åker jag sen. Jag bytte byxor förresten för de vita är så obekväma. Så jag satt på mig ett par kostymbyxor istället. Och ett par sneaks. Okej, nu har vi fått våran mat. Jag tänkte visa vad jag har tagit. Jag har tagit hamburgare. Plankstek. Typ, vad kallas det här? Kebabrulle. Kebabrulle. Quesadillas. Vitlöksbröd och sötpotatispommes. Ja, de där. Mums. Nu har vi beställt efterrätt i en mini-marängsviss. Den här är så god, jag har tagit den förut. Här är tapeten förresten. Fin, sån här vill jag ha hemma. Nu står vi på toan på konserthuset. Och vi har ätit, jag är jättemätt. Och nu ska vi vänta in Darin. Hej. Det var jättebra. Men tyckte inte du det? Jo, det tyckte jag. Jag tänkte precis såhär. Jag så här avundas av artister som verkligen är bra att sjunga live. Och det var verkligen Darin. Och sen så är jag också chockad över hur många låtar jag verkligen kände igen typ. För att jag trodde inte att jag skulle kunna någon. Men tydligen så har man lyssnat på Darin genom åren. Så jag tyckte det var jättebra. Det var jättekul. Han hade jättebra klädstil. Det tänkte jag på. Han hade jättesnygga kläder. För han bytte outfit någon gång och jag vet inte. Det var jättesnyggt. Han var jättesnygg. Ja, skitsamma. Jag tror jag avslutar vloggen nu för att nu ska jag bara hem och typ ta lugnt och sova. Så jag hoppas ni tyckte om den här lilla vardagsvloggen så hörs vi i nästa video. Hejdå!